Finaldag 1 på Scandinavian Big Mountain Championships har ju varit en riktig kanondag, eller hur? Jag vill säga unika förhållanden, sol, vind, stela, superpeppig och bra åkning. Det har varit så kul att bara sitta och titta på det där. Och nu ska ni få se också. Här kommer filmen. Det påminner om Mario Kart eller Super Mario. Man liksom bara nu hoppar in i massa grejer och flyger ner i massa grejer. Och kompressionskallingarna som gör halva åket. Så det ser bra ut och snöläget är ju fantastiskt. Det är fluffy fluffy. It is my first time here, and I'm pleasantly surprised. It's beautiful, to say the least.